God morgon. Det är onsdagen 11 september idag. Det är 1000 grader varmt ute i Alabama. Klockan är typ 2. Jag ska titta på 35 grader kanske. Gassande sol. Jag kommer bli bränd bara av att stå här och göra den här grejen. Projektet går fett bra nu. Vi har 3 färdiga låtar, eller färdiginspelade låtar, och 2 påbörjade låtar. Och det är helt fett. Vi ger dem teman varje kväll. De får ett beat och ett tema, så får de skriva efter det. De har inte gjort sånt förut, så att det tog en dag, 2 dagar att komma in i hela grejen. Igår spelade vi en skitfet låt. Det var 3 stycken rappare, bara 8 år. 8. Det var skitfett. Så projektet går jättebra. Äger kommer idag också. Äger från Trappmusik, banken, proddar, rappar. Han kommer till Alabama från Sverige idag. Att vi skulle göra en sån här... Vi skulle illustrera hur varmt det är genom att ta en kopp med is och ställa här medan jag pratar och sen visa att den har smält liksom. Men det var redan vatten i... Vi har sån ice dispenser i kylskåpet. Det bara kom ut vatten så hela varmt där. Så att det är inte ens kylen pallar is just nu. Och det påverkar helt mycket. Man kan inte göra så här mycket på dagarna för det är fett varmt inne. Och de har aircondition och sånt, men det är fortfarande så här... Ägis flyg är försenat. Flyg, förseningar. Det är vad den här resan handlar om. Jag är tillbaka från flygplatsen. Nu ser det mörkt ute nu, så det har gått ett par timmar. Ingen äg. Ingen aning. Vi får se om man dyker upp eller inte. Hi, sugar potatoes! What's up? How are you? I'm good. A little bit hungry. Y'all drinking at the bottom? A little bit tired. No, we're not tired. Let's go. Don't reach to my head. Grown folks at the bottom. What's up, man? What's up? Slira på E20. Försöker väcka drömmen till liv. Min kropp längtar efter sömn, men jag försöker låta. Hallå.